is there? You will have people in front of you. So find an area, there's nobody, and then point them upwards. Always in this direction. And even if there comes no birds, people have a tendency, oh, I'm getting tired. Leave it like this so it stands upward. Don't leave it too much like this, because suddenly you will... It's empty now, so everybody sees. But then, it might be that you're standing like this, and that is not a comfortable position. So be really mindful about that. Another thing is, when the birds are starting to fly, wait until they are above you. Don't start pointing in that direction and start from here and go upwards. That's not acceptable. So really wait when they come and they are up here, then you shoot. Because the point is, if you shoot too low under this direction, you're out. You will not be hunting the rest of the day. And they will tell us. And then you are out. You will be walking together with them, picking up birds the rest of the day. Be really mindful, high. Don't aim low. Don't start low, don't aim low. Even if birds comes in, it's up. They have an idea how many birds they should pick in your area. Then all the empty brass, you pick them up, put them in your pocket or in a plastic bag so we don't have or empty shells in the environment. That's also important. Today there will be ammunition on the black car here, and there will also be plastic bags. There will be water, there will be some snacks that you can take in between the beats. Yes. As you know, Sweden has also encountered the African swine flu. Not in this area, it's further up north, it's north of Stockholm. But therefore, everybody should dip their feet in that bucket over there, the black one. There is, since we go into the environment. So dip your feet. We don't know where you have been before that. So it's just to respect that we do not get African swine fever down here on our wild boar. Is there any questions? Crystal clear. Perfect. Then we will divide up into cars. So with Marcus, you two go with Marcus. You two go with me. I'm in the white one there. One, two, three, you go with Kalle. Kommer ni gå till Hojten så de blir på två. Two boxes would be good for okay. Okay, okay. Det är just super. Första passet. Jag känner mig helt svettig. Vi har gått ganska långt ut hit på den kalla lagunen. Änderna flyger ju mellan vattnet här ute. Och här borta nu går såten igång.
Och så dessutom ser de oss när de kommer över knatten här. Och då tänker de, de kör allt över kanten. Och det är ganska kraftig vind på det hållet dessutom. Det ser ut på filmen som att det kommer fina anker för våran del, men de kommer ganska lågt och det gör att jag får lite för dålig vinkel. Så det är inte det att jag är åtryckt, utan det handlar mer om att vi ska inte skjuta ner mot folket som står på backen. Vi står lite högre upp. Det fanns ju fåglar i alla fall, men det var inte riktigt våran tur med vinden och allt. Men nu är så att den har blåst. 5 minuter. Ja. När du är redo, när det blåses, då går du ungefär halvvägs fram till du ser stolparna. Precis, uppe på höjden nästan. Ja, lite längre i höjden. Mm. Och du ser att det inte tar att det blir blåst. Och var beredd att skjuta någonting när du går fram. Bara. Så fort det visar sig så riskar att börja lyfta. Okej. Inte innan det blåser. Japp. Nu har vi fått ett specialpass. Så dammen ligger precis här på andra sidan. Det är en liten knatt. Du kan nästan backa lite för säkerhets skull. När såten blåses igång så ska vi gå fram och vara redo att skjuta under tiden. För går vi fram nu så lyfter väl alla ankarna inte. Snacka om att hamna i en glugg. Glugg var det, ja. Det gick ju bra. Det är bra skottstatistiken så länge i alla fall. En anka, ett skott.
Nu är det avblåst och vi ska samlas. Det var bra så, tror jag. Det gick med bort lite ja. Högre och det som kastade kom jävligt fort. Då ska vi se andra såten avblåst när vi, tredje såten avblåst för tusan. När vi kom ut på fältet på andra sidan här, vi såg vi att rätt mycket fågel lyfte tyvärr. Så att, men vi har skjutit två skott, en fågel. Nu blir det nog lunch tror jag. Vi har käkat lunch. Det måste vara väldigt tyst här eftersom så att änderna ligger här framme precis. Men vi har käkat lite lunch. Vi ska jaga fjärdesåten för dagen. Jag tror det blir två eller tre till. Tror jag de sa. Så, det var goda förhoppningar på den här. Kör vi.
Du. Det här var typiskt obra. Den? Ja. Den ser lite halvdålig ut, men den kommer lågt. Vi delar den upp på den. Mm.
ska vi plocka det här med? Då var detta fjädersåten. Betydligt mer fågel som de sa att det skulle ligga i denna. Det är någon form av bäckfåra som rinner längs med kanterna. Så att, vet inte alls hur det har gått. Men det blev någon fågel. It was crazy, crazy, crazy. A couple of your birds nearly hit me and one of yours nearly hit me that I have to duck. I want to see the video because it must be absolutely crazy. Du skød en af mine, der var anskudte. Ja, ja. Og jeg skød en af dine. Ja, ja, det var perfekt. Det var perfekt. Nej, men det var jeg behøvede ikke skyde så mycket. Nej. Nej, det var Alvaro skød det hele. Ja. Yeah, this time I did very good. Until you didn't have any more cards. Any more, yeah. It was the last second duck. Oh. Not good. Not good. But there are a lot. If we weren't happy with the third drive, then this drive was exceptional. Yes, it was. I pity the one that was counting the shots because that must be a mess. Like impossible to count everything. I counted on the ground. It is okay. I did. Ten or seven, because I mean we're actually having nice shots. And it was difficult to see sometimes if it was you or him or me. Doesn't matter. Every time I started pulling, everyone had a check. Every time I started on one, my neighbor shot. Can you hold my shotgun, please? Sure. De gik med vinden hernede alle sammen. Det var riktigt labberall en stund. Jävlar vad det var ljudet. Den ena när det strillade tre jämtar. Han visste inte vad han skulle ta vägen. Det kom en ner i hörnet där. Men jag sköt på en som vingade ner. Ja. Då kom han ut med en mun. Så såg han den kom över huvudet. Han här. Borta, eller? Nu ska vi se. Du ska på det här hållet. Vi kan ta på. Dagens femte och sista såt. Förra såten var ganska trevlig. De säger att den här ska vara bra också. Vi har ju under hela dagen använt Acro S2 9 Moa. Jättetrevlig punkt. Jag är lite disträ för de ska strax blåsa igång här med. Och väldigt, väldigt trevligt med en så stor punkt att skjuta faktiskt. När det handlar liksom inte, det blir så lätt att man siktar annars. Och det har de nästan eliminerat med den stora punkten nu. För att du går bara liksom igenom, tar linje och trycker. Hela perspektivet utav att man får punkten som en riktpunkt. Men som jag berättade i
igår när vi var på skjutbanan så har jag lite problem själv i alla fall. Med att jag får inte fokus på både spång och mål. Liksom. Det ena blir alltid lite suddigt för mig. Tycker det funkar kanon. Riktigt, riktigt trevligt. Det är faktiskt lite otacksamt när man står med så här rutinerade skyttar, Vilmarks Marcus. Två fåglar har snott. Snyggt! Då var det, jävlar, avblåst. Troligtvis var det inte så mycket fåglar i dammen heller. Så att vi går bort och kollar med de andra grabbarna. Fan, jag kände att jag tappade fokus. Något så in i bomben. Då har vi avslutat dagen på Börringe. Ja. Känner mig gött sleten i huvudet. Jag har stått och smält hela dagen. Hur tycker du det har gått för oss för övrigt? Ja, förutom att jag var tvungen att passa upp bakom dig. Så, nej, men det har gått jättebra. Ja. Det var ju lite segt de första såtarna. Men sen var det ju lite mer ända i de andra vattnena. Så det var ju jättebra tycker jag. Avsluta på topp tycker jag. Ja, men det var jättetrevligt. Ja. Börja, alltså så här, om man ska gå igenom produkten tänkte jag så här nu. Alltså, vilken jävla produkt ni har fått till. Ja. Ursäkta språket. Men ja. 9 Moa. Mm. Allting med, alltså hela fokuset, gå igenom djuren, skyttet överlag. Man kan alltså, repetera sitt skytte, vända det om och reparera fel nästintill. Alltså, så här, alltså, ja. Det, nej, väldigt, väldigt trevligt. Mm. Nej, jag är mer än nöjd och fått testa den. Mm. Nu är detta bara en av alla jaktformer som man kan göra med hagel. Här har du ju mot luften. Och då har du ju precis som du säger att du kan korrigera ditt skytte med hjälp av punkten. Ja. Sen har du ju allt markmål och jag hoppas att under den tiden som från nu till så att vi lanserar den så kommer du få använda den ytterligare, eller ni på Hylte då kommer kunna få använda den ytterligare. Och så hoppas jag liksom att ni ser ännu mer fördelar, för det är, om man vänjer sig vid det, även en erfaren hagelskytt kan hitta de här guldkornen i specifika jaktformer. Och jag har ju faktiskt testat det här med parallaxfriheten när jag inte hade kolvkammen i ordning riktigt så heller. Så att den har jag ju faktiskt fått, jag har ju testat produkten på riktigt. Ja. Och det funkar kanon ändå. Ja. Så jag skulle vilja tacka för idag till att börja med. En trevlig dag på skjutbanan. Ja.
Jakten har varit fenomenal, maten har varit god. Ska vi vara så styva i huvudet så att vi säger att vi dessutom ska ha en provskjutning med detta? Ja. För att sätta pressen på oss själva? Ja, det tycker jag. Mm. Absolut. För att... Ja. För det är ju... Som många produkter så upplevs det ju bäst när man faktiskt praktiserar tillsammans med någon som är van vid att skjuta med det tänk på. Ja, ja. På hagelbössan. Mm. Så det tycker jag absolut att vi gör. Så vi sätter inget datum, men det ska bli av det just nu. Det ska bli av. Mm. Det kanske dyker upp i undertexten här. Ja. Så, jättefint här vi gör. Ja. Nej, men vi går över till... Då har jag antat att det ska vara lite parad och sådär. Ja. Vi smög undan lite snabbt här vi. Men återigen, tack så hemskt mycket, tack så Peter. Mycket.